Idag ska jag visa hur jag gör min kombucha. Och det är ett recept som jag har fått från min vän Mickis. Så hon har skrivit väldigt tydligt till mig. Så jag kör alltid på det receptet. Så det man behöver ha först är vatten, socker och te. Och sen en kombucha-svamp med startvätska. Och den har jag fått av henne från början. Och sen har den växt. Men det man börjar med att göra är att koka upp vatten. Som jag redan har gjort. Och så häller man det i en kastrull. Så. Sen tar man socker, häller i. Så. Och sen rör man om. Och sen tillsätter man teet som jag redan har lagt i påsen. Nu kommer teet få dra sig i någon timme eller några. Och sen, man kan även ha det stående över natten om man vill. Och sen när det har blivit svalare och inte mer än fingervarmt, då kommer jag hälla i det i den här kombuchan och startvätskan. Och så kommer den få ligga och gotta till sig där i ungefär 2 veckor. Minst en vecka i alla fall. Men jag tycker att det brukar bli bättre med 2, har jag märkt. Och det är så att svampen äter upp sockret som man har hällt i. Så det är deras föda, kan man säga. Och sen så när den har stått i några veckor så kan man dricka den. Och det är väldigt goda, snälla magbakterier, så det är väldigt bra för magen. Och väldigt gott. Jag brukar ju ha svart te. Men för det var det jag fick av Mickis. Men man kan även ha andra smaker och teer och sånt. Sen tror jag att det är något visst te, om det är vitt te eller hur det nu var, det ska man inte ha. Jag skriver i beskrivningen, jag skriver receptet i beskrivningen och även vilket te man kan ha och inte, efter jag frågat henne om det. Men, och som sagt, man kan ju smaksätta med så här citron och ingefära och sånt. Hon är väldigt duktig på det. Jag kör väldigt enkelt och ja, inte så mycket annat. Men hon är väldigt duktig på det. Så vill man ha tips så får man fråga henne, eller jag på att säga. Men superlätt och har man inte någon svamp eller startvätska så kan man köpa hem ett sånt paket från internet och bara odla upp den själv. Eller så kan man, så får man jättegärna höra av sig till mig, så kan man komma hit och så kan man få en liten svamp och startvätska att börja med. Nu har teet stått och dratt sig i några timmar och då tar jag bara ut den här tepåsen. Och sen så känner jag så att det inte är mer än fingervarmt. Och sen så häller jag bara i det i min kombucha. Så. Och sen har man, det ska förvaras mörkt. Så att då tar jag en handduk, lägger på gummiband över. Sen skriver jag en lapp med dagens datum så jag vet ungefär
när jag gjorde den. För jag har nämligen 2, då är det bra att hålla ordning på så man inte blandar ihop datumen. Och sen så förvarar jag den i en skafferi där jag har min andra. Så då har jag mina där. Och så är det mörkt och svalt. Och ja, så får de stå och götta till sig där. Men jag skriver receptet och hur man gör i beskrivningen. Och lycka till om ni vill testa.